Idag tänkte jag en västerdalspolska som jag med största sannolikhet har lärt mig av Kalle Almlöv och sen glömt bort. Och sen har jag lärt mig den en gång till för några år sedan av Sara Helge och glömt bort. Och nu har den dykt upp igen. Och jag tror att den är ganska typisk västerdalspolska. Och vi ska inte gå in så mycket på det här med låtområden nu. Men vi kan ju konstatera att västra Dalarna hade ju lättare att träffa spelmän. Alltså spelmän från västra Dalarna hade ju lättare att träffa spelmän från norra Värmland, från Norge och södra Hälsingland eller södra Jämtland. Och Österdalsspelmännen hade ju lättare att träffa spelmän från Hälsingland, Gästrikland, kanske till och med Uppland och södra Dalarna. Så det är en väldigt stor skillnad på låtar från västra Dalarna och östra Dalarna. Okej. Men mer om detta på en särskild lektion som jag kanske ska tänka ut med typiska låtar från typiska låtområden. Den här västerdalspolskan, den går i D-moll. Och den går i, ja, den går ungefär så här. Sånt. Och som du märkte så spelar jag först i den ljusa oktaven och sen i den mörka oktaven. Och det är ganska typiskt västerdalslåtar. Det finns jättemånga låtar som inte, där melodin inte går längre ner än till lös A-sträng. Alltså
kan, går den inte längre ner än till mörka A på G-strängen. Och då kan man spela mörkt och ljust. Eller ljust och mörkt. Och det var ett vanligt spelsätt innan det här moderna stämspelet. Och det kallades för grovt och grant. Alltså att man spelade i varsin oktav. För att få det lite fylligare och ljudstarkare. För det här var ju innan elektriciteten. Så då fick man ju skapa volym med det man hade. Två fioler till exempel. Okej. Okay. Ska vi titta på vad som händer i den här låten? Hela låten. Och det som är lite typiskt den här låten, det är att det kommer en liten ton strax före första taktslaget. Du har en, två, tre och en. Två, tre, och en. Och den där och-tonen ska vara väldigt kort. Och gärna på uppstråk. En, två och tre, och en, två och tre, och en, två och tre, och en, och så vidare. Lite typiskt västerdals och norsk och värmländsk och södra Jämtland kanske. Nej, det vet jag. Det där får vi ta någon annan om. Och så i ljusa oktaven och så i mörka. Och så ljusare. Måste inte vara så, men det kan vara så. Vi tar det. En till. Thank you.
Jaha. Ska jag göra om det här? Nej, det orkar jag inte. Nu är jag lite sur för att jag spelar fel där, men kan du stå ut med det? Säg ja. Ja, tack för det. Vi ses nästa gång. Hej.